Hallå och välkomna tillbaka till kanalen. Klockan är 8, det är torsdag den 14 juli idag, det är mitt i sommaren. Och som utlovat så skulle vi ha ett samtal med Rolf Sörman. Och Ola har tyvärr fått förhinder så han kommer inte att kunna vara med idag, utan det blir bara jag och Rolf här. Jag hoppas att det är okej. Ja, jag ska inte prata så mycket utan jag ska släppa in Rolf här så får han berätta och presentera sig lite själv. Så här kommer Rolf. Hallå, välkommen hit. Tack. Jag tänkte så här, du kan ju få göra en kort presentation. Jag tror att många här som tittar vet vem du är, men bara för om det är någon som inte skulle veta det, så bara några ord om dig och ja, vem du är helt enkelt. Ja, Rolf Sörman heter jag och jag var med om olyckan 1994. Och sen har jag varit med och haft viss kritik och undringar kring hur det här haveriet gick till. Sen 97. Ja, men precis. Och 97 var ju, ja, alla känner väl till det, men det var ju då den officiella haverirapporten kom ut i slutet av 97 var det väl. Och du var ju med som observatör i juni i år på VOS Suite, och så var du även observatör förra året vid, ja, det var väl också förra sommaren som du var med. Och då hade vi ett samtal i Estonia-gruppen också faktiskt. Men det var ju snart ett år sedan. Men du var med nu också. Vill du bara säga några korta ord om den tiden som var nu här, som du var ute i juni? Kort, det blir lite svårt sådär. Men ja, jag förstår. Säga att jag har blivit utsedd av överlevande och anhöriga till att delta då. Så det är inget jag har på eget bevåg liksom tagit mig in och varit med. Utan precis. Jag blev tillfrågan. Vi vet ju också att Urban Lambertsson var ju också observatör. Han blev också utsedd tillfrågad av de anhöriga, överlevande. Ja. På samma sätt som du då. Ja. Just det. Jag tänkte bara, jag sa inte det i början här, men jag tänkte bara höra det här. Jag har sett att du har skrivit i dina, du har gjort lite uppdateringar till Bettans blogg. Och det här du skrivit att det finns en skillnad mellan den svenska haverikommissionen och den estniska haverikommissionen. I något sätt i deras sätt att tänka. Jag fick den uppfattningen. Kan du bara beskriva kort vad det handlade om? I korta drag så handlar det om att SOK tittar på olyckan ur ett tekniskt perspektiv enbart. Medans OIK då och René Arikas ser på det lite större. Han är till exempel intresserad av arkivforskning i Estland, vilket inte SOK kommer bedriva om det inte dyker upp fynd som gör att man blir tvungen att gå in i arkiv. Man gör det inte som en sidoutredning, va? Kommer den estniska haverikommissionen att göra det samtidigt som de analyserar det som man kom fram till nu under undersökningarna? Ja, det har de redan påbörjat, vad jag förstod på René. Man har tittat på de handlingar som finns och sökt de handlingar som finns, till exempel om militära transporter på Estonia. Okej, okay. Ja. Så att han kommer att vara och titta på Hirschfeldts utredning då, som det ser ut då? Ja, den har ju inte han samma åtkomst till, utan där måste han ha ett klart motiv att gå via SOK för att komma de handlingarna till handa då. Precis, för det sades ju, var det förra sommaren tror jag, var det Peter Hultqvist som sa att SOK skulle ha fri tillgång till allt de ville se då, om de själva begärde det, som jag minns det nu. Ja, och då skulle det kunna komma i princip en sån begäran från den estniska delen då via den svenska, som sen då kan plocka fram det materialet då. Är det så det kommer kunna gå till? Ja. Ja. Okej. Okay. Ja, men vi hade ju en video här. Jag gjorde en video i söndags där man skulle få ställa lite frågor i kommentarerna. Och det kom ju in ett gäng frågor. Jag har tagit med alla dem. Några är lite snarlika, så vi får se om vi kanske hoppar över ett par stycken om vi får svar på dem tidigare. Och sen även kom det lite frågor på Facebook. Så jag tänkte vi kan väl köra igång på en gång. Och jag kan ju bara säga det också så alla vet att du har fått se de här frågorna innan. Så att det är ingenting som kommer att som en överraskning nu. Och sen så kommer det också här i kommentarerna. Det kommer in en hel del kommentarer. Vi får se hur vi hinner med dem. Men vi börjar med dem som skickades in tidigare. Och jag tänkte att det här skulle hålla på en timme ungefär. Så vi får se hur långt vi hinner.
Men vi sätter väl igång på en gång. Ska vi ta upp första? Och det var faktiskt en fråga som var som jag själv funderade på. Och det här det är från Facebook från Carl. Han skriver så här: hur blev reaktionen efter ditt uttalande angående att du själv tror att det är berg i dagen som kan ha orsakat skadorna i skrovet? Det här är ju en fråga kring Estonia som har upprört många, och en del av känslorna har gått lite långt för och så där. Så att, jag fick både positivt omdöme kring det och en del, inte hot, men åt det hållet faktiskt. Okej, okay, alltså det, vad är det, vad kommer det från så att säga? Alltså vad är det? Ja, det finns väl en del personer i vårt samhälle tyvärr som inte mår så bra. Har de här kommit, är det på sociala medier eller tycker mejl och sådana saker eller typ ja, något ja, annat sätt? Det är på telefon, det är på mejl, det är på dem. Oj. Ja, det har varit på olika sätt. Det tycker jag är väldigt, väldigt tråkigt och jag har svårt att förstå det, speciellt om man, ja, du har en uppfattning eller du fick en uppfattning när du var där och har kommunicerat ut den, att sen då angripa det, för det tycker jag är väldigt, ja, det är väldigt, väldigt tråkigt att det är så. Ja. Men just sociala medier vet jag också att det har, det är ju väldigt vanligt att många kommer med väldigt mycket åsikter, speciellt när det här har kommit dykt upp, alltså de här nya uppgifterna eller vad man ska kalla det. Ja, och det är väl en del som kanske skulle ha alkoholås på sina datorer. Ja, det är tråkigt. Jag vet ju också att Henrik Evertsson, han var ju med i morgonpasset i P3 för några veckor sedan och sa ungefär samma saker som du då har sagt, det här med berg i dagen och hål. Och han fick ju också utstå en del kritik, om man säger. Många som misstänkte att han skulle vara köpt eller liknande för att han säger sådana saker. Och han sa väl själv att ja, i den det var en intressant intervju. Den tycker man kan lyssna på, den finns på Sveriges Radio. Mm. Men ja, det är väldigt tråkigt att höra att det är så där verkligen. Ja, det kan jag också tycka, för det är ju inget som berikar debatten direkt. Nej, jag är ju för en fakta, vad ska man säga, baserad debatt om det här. Och om det nu är så att, eller nu vet vi att det finns berg i dagen och att de ser ut att ha haft en påverkan. Och det sa ju Linus Andersson också i höstas när han hade varit nere med Marcus Kuhn, då sa ju han samma sak. Och då får man ju liksom anse att det är så att det finns en ja, han sa ju korrelation, det finns en korrelation mellan skadorna och berggrunden. Ja, jag vill inte säga skadorna, utan jag vill väl isolerat tala om den skada som visas i dokumentären utav Henrik Evertsen. Okay. Mm. Det finns flera skador på Estonia och de tror jag inte har ett samband med bergdagen. Vilka skador är det? Ja, det finns skador på akterpartiet till exempel när hon gick i botten, som väl också kommer från berg i dagen. Men det finns andra håligheter som behöver förklaras på ett annat sätt. Va? Är det sånt det är på styrbordssidan eller på andra delar? I fören, runt bogvisiret. Okay. Där det har suttit, va? Där nu då bogrampen döljer en större skada. Mm. Yes, ja, nej, men det som den sagt... är inte analyserad med andra ord alltså. Men det kommer bli det framöver. Men det är det någon annan, jag tänker på vilken skada är det du tänker på då specifikt? Den som Jutta Rabe och hennes team tog prover ifrån. Man tog ju och skadade oss. Ja, det handlar precis skadan på styrbords frontskott, den som är nu dold av rampen. Det är den, den skadan, ja, precis. Ja, det var tal. Jag såg att esterna skulle ta lite prover och bland annat därifrån. Kan det vara så? Ja, det kommer man att göra. Och man vill nog ta prover på andra ställen också. Okej. Okay. Ja, det låter ju bra. Då får vi väl förhoppningsvis bra svar också, tänker jag. Ja, det tar ju lite tid, va? Det materialet som vi samlades in, det är ju inte färdigbearbetat ännu. Så det kan ju vara att vi via den här fotogrammetrin kan upptäcka ytterligare skador. Mm, precis. Som inte gick att se in situ på plats. Så. Nej, exakt. Ja, ska se här. Oj.
Jag måste bara fixa en sak här så micken håller på att lossna här. Det är jättebra. Ja. Ursäkta. Vi ska se då. Vi kan gå vidare till nästa. Jag måste fixa den här bara. Men om jag kör nästa så får du svara på den frågan bara. Från Billy Boysing på YouTube. Har Rolf någon uppfattning om eller sett något rörande Härstedts inledande uppgift om pågående brand ombord när fartyget förliste? Känner du till den uppgiften? Ja, den känner jag till. Jag har själv ingen erfarenhet om brand. Det jag kan tänka mig. Det skickades upp en och annan nödraket här som hade hittats i livbåtar och livflottar. Jag skulle kunna tro att det är sken ifrån sådana raketer som har speglat sig i den vita partiet utav skrovet i överbyggnaden på fartyget. Men ja, jag låter det vara osagt, men det är en tanke som jag har haft. Ja, det där är ungefär också vad jag har funderat på när jag läser den här. För det stod med i boken här, det som inte kunde ske. Där nämner han de sakerna. Och jag tänker också här, för han nämner också i samband med det just nödraketer och annat. Så att det känns som att det skulle kunna vara någonting som att det hänger ihop på det sättet helt enkelt. Ja. Bra, vi kan väl hoppa vidare till nästa. Det här gick inget bra alls, den här micken. Jag måste verkligen... vi kör vidare bara. Ja. Den här är också intressant. Hur nära kom ni egentligen båten när ni låg och drev på den upp- och nedvända flotten? För det har du nämnt. Jag har för mig att jag läste att ni nästan gled in under bulben som stack upp över ytan. Och det måste ha varit fasansfullt. Strax för om bulben passerade jag på kanske... Ja, man ser var den tog slut. Ungefär kanske 5-10 meter för om bulbens slut. Hur mycket kunde man se egentligen? För det där är ju en fråga som man kan fundera mycket på. Hur mycket man egentligen kunde se på natten när ni satt i livflotten. Och det var ju mörkt, det regnade, höga vågor och så vidare. Det var ju fullmåne, så att det fanns månsken. Men det blev ju lite i töcken så där med moln som passerade förbi månen där. Och jag hade tappat mina glasögon så att... Det man egentligen såg ur mitt perspektiv var nog ganska begränsat egentligen. Alltså, utan det var ju konturer och sådär man kunde se. Eller jag kunde se. Har du någon uppfattning om det här med bogvisiret och rampen? Jag tänkte eftersom du passerade relativt nära då bulben. Om man tänker, för en del, det finns någon som tolkar en del vittnesmål som att bogvisiret skulle ha suttit kvar vid förlisningen och så vidare. Jag tänker... Det är mycket tolkningar i de här förhören. Ja, jag kan faktiskt inte uttala mig om det. Jag upplevde nog förpartiet som väldigt plant eller platt. Men jag utesluter ju inte att till exempel bogvisiret kan ha suttit kvar i någon av hydraularmarna och hängt snett så att säga. Jag är väldigt osäker på den punkten, för att det jag bekymrade mig om i det här läget mest, det var att jag upplevde det som att jag och min livbåt där höll på att sugas in i en av tunnlarna till bogpropellrarna. Ja just det, för det har jag läst det. Ja, precis. Så det var väl mitt engagemang, att jag tänkte att fan också, nu har jag lyckats ta mig upp på den här livbåten, men nu ska jag sugas med när Estonia sjunker. Så jag vände faktiskt ryggen emot och det var ganska lugnt där och luktade väldigt mycket olja. Sen började sjögången och då när jag tittade över axeln typ bakåt igen så var Estonia borta från ytan. Okej. Okay. Ja, det, som sagt, det måste ha varit fasansfullt precis som det står här, verkligen. Ska vi hoppa vidare? Vill du säga någonting mer om just den? Vi hoppar vidare. Det här är också en intressant fråga då. Hur sov du de närmsta dagarna? Hur såg de första veckorna ut efter katastrofen? Ja, det kan man väl säga att de två första veckorna var kaos, mer eller mindre. Jag var oerhört trött.
Jag kunde vara vaken i ett par timmar, sova fyra, vaken igen ett par timmar och så vidare. Och ändå gick jag ju, jag var väl en av de första som såg till att jag fick behandling, stöd och hjälp av en psykolog. Hur funkade det för fråga? Var det någonting som ni alla överlevande blev erbjudna eller var du tvungen att själv ta den kontakten så att säga? Nej, den kontakten tog jag själv och det gjorde jag redan när jag var på Åbo lasarett. Jag arbetade ju för tillfället då på Stockholms läns landsting som det hette nu, Region Stockholm. Och kände faktiskt inte att min arbetsgivare skulle rå på det här så att jag sökte själv privat. Okej. Och de här första 2 veckorna så har det varit kaotiska. Sen hur kom det, alltså de kommande 2 veckorna efter det då? Nej, men sen så blev ju saker och ting lite lugnare och organiserat. Och jag började ganska snart att jobba. Jag jobbade ju på en institution eller hade en koppling till en institution som drevs ut av Stockholms läns landsting. Så att jag gick tillbaka dit för att bygga upp den igen då. Hade du varit på någon konferensresa med inför någonting? För mig? Ja, från övergång från landstinget till kommunal regi. Okej. Okay. Hur många var det som åkte? Vi var 12. Hur många kom tillbaka? Vi var 3 som kom tillbaka. Ja, just det. Ja, det är fruktansvärt. Verkligen. Ja, nej, men det var ju bra att du kunde få hjälp och kunna ta den kontakten själv också. Att de kunde erbjuda det och så. Ja. Verkligen. Det fick jag ju betala själv också. Alltså, jaha. Det är något som man kanske skulle kunna tänka att arbetsgivaren kanske... Eller jag vet inte. Ja, det är så fast skulle jag nog ha gjort det i deras regi, va? Men... min kontakt med företagshälsovården i det här efter att jag kom hem till Sverige, den var ju inte speciellt positiv. Jag träffade ju till exempel en företagsläkare som erbjöd mig inför samtal med de andra personernas anhöriga en blå Sobril som han hade i fickan, inte i form av någon receptkarta eller recept, okay. Utan med ficklund på. Jaha, oj då, okej. Så det kändes väl sådär liksom att ta den kontakten. Ja, det förstår jag. Ja, vi hoppar vidare. Så hur känns det nu efter så många år att vara med på WOS Suite när det står när det undersöktes? Blev det som du tänkt dig? Både ja och nej där. Det skulle ju egentligen gjorts lite mer än vad vi hann med. Till exempel så skulle det tas lite prover då på de här partierna som skulle kunna vara rester ifrån någon typ av explosivt material eller alger, biologiskt material. Va? Den delen gick inte ut att utföra, tyvärr. Alltså. Det var ju den här forskaren från Stockholms universitet va, som kom ut och skulle göra de där testerna, ta proverna. Ja. Vet du att kommer det att göras framöver här nu av någon? Jag vet inte, vet du förresten om det är några nya expeditioner planerade? Ja, nya expeditioner. När jag samtalade med René Arkas så sa ju han att han tyckte att det behövdes göras 3-4 expeditioner ytterligare än de som utförde redan några. Det var väl hans uppfattning. Men där vet jag att det skiljer sig lite med vad SOK anser. Men jag kan inte uttala mig om vad de anser egentligen. Men nej. De var kanske inte så på så att säga. SOK? Ytterligare utredning behöver göras och analys av det material som har samlats in. Det är väl vad de har sagt om. Det känns som att deras sätt att jobba är att de tar det från verkligen steg för steg så här. Alltså börja samla in data, analysera data och sen tolka kanske resultaten då. Och sen då efter det ta nästa steg då om de anser att det behövs då. Det låter som att det är så de jobbar. Men det här med att vara ombord, att komma tillbaka. Jag tror jag frågade dig efter förra sommaren också om hur det var att vara tillbaka på ett fartyg där det här skedde. Jag vet inte om det kanske är så Isabella menar med första frågan där. Men hur kändes det?
Ja, jag vet inte vad jag ska svara på det. Jag är liksom en människa som är väldigt mycket på sjön. Va? Så att kontakten med havet har liksom inte förändrats på något sätt för mig i och med olyckan. Utan förra gången, förra sommaren, så var det ju en minnesstund med religiösa representanter från olika länder. Och där blev jag väldigt berörd, även fast jag hade en egen minnesstund där. Men just det, det kommer jag ihåg att du berättade. Nu inleddes ju den här undersökningen, den senaste som jag var med på, med en tyst minut. Och det kändes respektfullt och liksom bra och sådär, va. Men jag kan inte säga att jag mår definitivt inte dåligt av att komma ut i platsen. Okay. Eller ha svårt med att närma mig platsen eller någonting sånt. Nej. Om det är det frågan handlar om. Ja, jag tänkte det kanske är det också. Så att, ja, nej, men då, jag tror att det var något sånt. Bra, vi hoppar till nästa. Den här flickan som du försökte hålla i på livbåten, fick du sedan försöka identifiera henne, eller har du fått veta någonting om henne efterhand, antar jag? Ja, jag försökte i början där lite grann, men jag kunde ju prata med henne initialt när jag hade hjälpt upp henne på lite. Vilken nationalitet var hon? Hon var estniska och tillhörde balletttruppen, det var vad hon berättade för mig. Men hon, för jag vet att jag har sett tv-klipp där du berättar om henne, hur du har hållit i henne, så det är stark berättelse och sådär, men hon sen försvinner iväg. Ja, det gick ju kanske någon timme så där, och då jag var ju helt utmattad, och hon också. Ja. Hon hade en skada i pannan. Så att det var en våg som av och till så kom det ju vågor som spolade över den här livbåten, för den låg ganska lågt i vattenbrynet så att säga. Och det gick inte att hålla i henne. Hon gled ifrån mig. Jag försökte knyta hennes jackärm runt min handled. Men ja, jag kunde inte få fingrarna att funka. Va? Så nej. Nej, det gick inte. Det gick inte bra. Nej, ja, det är väldigt starkt. Och det, ja. Men ja, vi går vidare. Jag tror att det där var det Sebastian undrade om. Ja. Tror du att det kommer att bli ett offentligt, från här Erik Åsenlund som inte kunde titta just nu, men tror du att det kommer att bli ett offentligt svar på hur Estonia sjönk, eller kommer vissa delar av utredningen bli hemliga för allmänheten? Ja, att det blir en typ av analys och en omarbetad JAIC-rapport och reviderad, det kommer det definitivt att bli. Jag är inte... Jag tror inte att det är troligt att det är något som kommer hemlighållas för allmänheten. För det är så pass mycket insyn här nu. Va? Jag, Urban, estniska representanter, nya personer som är helt invandrade. Så det tror jag definitivt inte, att det kommer hemligstämplas någonting kring det här. För det går inte att göra längre. Nej, jag tänker precis det. Att det var en estnisk representant med också nu den här gången, eller? Nej, inte den här gången. Nej, för förra gången så var det ju en estnisk överlevande, var här för mig. Nej, han var faktiskt tekniker och utsedd utav anhörig och överlevande i Estland och hade ingen som helst koppling till själva olyckan. Men just det som du sa med öppenheten, hur var stämningen ombord när ni var ute då, när det gäller just öppenhet och sånt där? Alltså, kunde du prata, du kunde ställa de frågorna du ville och så vidare? Ja, det kunde jag göra. Jag kunde vistas liksom vad jag ville också ombord på fartyget. Ville jag vara inne i kontrollrummet så jag kanske fick vänta en minut eller något sånt där. Va? Men det är ingen som har hindrat mig att göra någonting. Utan snarare har jag uppmanats att titta på vissa saker. Det jag tänker på, han skriver här om hemlig för allmänheten. Han kanske tänker på det som fortfarande är under sekretess. Och då pratar man väl ofta om polisutredning som gjordes också mellan 94 då och 97.
98 tror jag det var. Där är det ju mycket som är under sekretess fortfarande, men det handlar ju mycket om vittnesförhör och så vidare som är liksom personskyddade på grund av personuppgifter och sånt där. Jag tänker att det är så man menar kanske. Att man inte kommer kunna få ta del av till exempel, för jag vet, har du varit och pratat med SHK? Ja, nu i omgång två, ja. Ja, exakt. Precis omgång två. För det är det jag tänker, om det är sånt som kommer det att presenteras för allmänheten, eller är det sånt som kommer hamna under sekretess just eftersom det är personuppgifter och sånt? Nu ska vi se om jag kommer ihåg rätt, men jag tror faktiskt att SOK sa vid inledningen av den här intervjun av mig att materialet i alla fall i bandform skulle vara sekretessbelagt. Men man kanske... det skulle göras en transkription, man skulle skriva ut materialet, och vad som kommer ske med det vet jag faktiskt inte. Nej, kanske att det hamnar i någon form av slutrapport eller sammanfattas i någon slutrapport på något sätt möjligen. Det skulle jag tro att det gör. För det är ju kanske det man tänker, för att i och för sig det är ju det som är i rapporten från 97 också. Det är ju sammanfattade texter av de här polisförhören som de bygger på det. Så jag tänker om man kanske lär sig lite av det, att på något sätt kan vara mera tydlig med vad som faktiskt sades istället för att sammanfatta det, jag vet inte. Det är faktiskt svårt för mig att säga. Å andra sidan så, jag gjorde ju det här 27 år efter olyckan. Ja. Man kan ju verkligen ifrågasätta värdet utav det materialet. Va? De första intervjuerna skulle ha gjorts mycket mer omfattande. Jag hade ju två polismän som... Ja, i princip. Jag tror att de kom från Dalarna, va? Mm. Och hade väl sett en eka på någon kärn ungefär. Ja. Vi hade ingen aning liksom, om fartyg och konstruktion. Nej, precis. Nej, polisförhören har ju fått mycket kritik, helt klart. Men jag tänker, de här intervjuerna som hölls nu, alltså, vilken nivå hamnade de på? Jag tänker just eftersom det här är personer som vet vad de pratar om. Jag tänker frågor och följdfrågor och sånt. Det började ju med att man fick berätta själv, och sen kom frågorna eftersom då, under min berättelse så att säga. Mm. Och de var de på djupet, om man nu säger så, alltså, att det kom följdfrågor, så vad såg du, vad kan det ha varit och så vidare, sådana saker? Ja, det tycker jag nog. Jag tycker att de var ganska lika det tillfället som när jag träffade Werner Hummel i tyska expertgruppen. Hur han ställde frågor, så var det här ganska likt. Nej, det visste jag inte att du hade gjort. Systematisk frågeställning, alltså, ja. Tycker jag det var. Jag visste inte att du hade träffat Werner Hummel faktiskt. När var det? 1999 tror jag träffade honom, både i Stockholm och i Tyskland. Okej, för jag vet att han har träffat bland annat Karl-Erik Reintham också, vet jag. Mm. Men sen vet jag inte om det var minst nu, men okej. Det var intressant att veta. Ja, vi hoppar till nästa. Den här har vi svarat på lite. Hur var åren efter Estonia? Jag tänker, vi pratade om veckorna efter. Ja. Jag tänker, säg ett år, två år. Ja, direkt efter 94 till 97 så gick jag och väntade på att jag skulle få en förklaring till varför jag hade hamnat i vattnet. Och jag bytte arbete, eller jag egentligen under den här konferensresan så var jag ju inte anställd på landstinget. Utan jag hade en anställning där, men jag var tjänstledig därifrån. Och sen bytte jag jobb när jag hade varit med under ett par månader och återstartade den här verksamheten och började jobba med helt andra saker. Mm. Men direkt när rapporten kom då, 97 december, då tyckte jag att det här var tveksamt. Va? Och det enda jag kan egentligen uttala mig om, det är ju kapitel 5 som är... överlevandes berättelse. För där finns min berättelse enligt polisförhöret till exempel splittad på en fyra. Det är livbåt, det är livflotte. Ja, just det. Precis.
Nej, den är inte samma, den håller inte liksom från början till slut. Nej. Utan den är, det är det. Och det jag tänkte, det kanske det de gör annorlunda nu då, om de kommer transkribera det som du sa på band, att de på det sättet kan hålla ihop den mer än vad de gjorde första, än vad som gjordes första gången. Ja, det skulle jag tro. Det kommer bli direkt kopplat till att det är en utsaga som jag har givit. Mm. Bra. Sen en annan sak kring 97 där december, det var ju att jag hade ju faktiskt funderingar på den här kommissionen var sammansatt, va? Okej. Okay. Med representanter, både nuvarande anställda på Estline och för detta anställda säkerhetschefer där, och att man hade en minister. Det var ju inte speciellt, man kan ju inte beskylla den här JAIC-konstellationen att varit speciellt objektiva. När man du tänker på som den här anställda. Den här ministern då, det var Andy Meister du tänker på? Ja. Som var, han var väl, jag kommer inte ihåg hur länge han var ordförande, ett år. Han var sen ju väl, hoppade han av. Ja, det blev väl en del bråk. Ja. Från, men han var i alla fall kommunikationsminister i Estland 1994 och då skulle leda kommissionen. Ja. Jag vet ju att det finns ett av analysgruppens samtal med Mats Odell, då pratade de lite om det här, för Andy Meister hade väl tyckt att, eller ansett att Mats Odell borde vara med i kommissionen på, från svenska sidan då. Men att det sa han att det kan han ju inte vara med tanke på att han är politiker och ska inte sitta med i några sådana kommissioner och utreda något sånt här, utan det skulle haverikommissionen göra. Det var ett annat sätt att se på saker och ting då i Estland på den tiden. Mm. Ja, man hade väl mycket av rysk tradition, liksom sovjetisk tradition och hur organisationer fungerade under den tiden. Ja, det var ju bara i medvetandet. Precis. Ja, det var ju bara några år efter de hade blivit självständiga, så att säga. Ja. Vi kollar på nästa här från Alex från Instagram. Han har skrivit lite också här, men han frågar om du tror att det var militär ombord. Jag antar att han tänker på militär transport. Personal eller transport? Ja, jag antar att det är transport han menar. Vi utgår från det. Och vad har du för tankar om det? Skulle kunna vara möjligt, samtidigt kanske inte var så just den här resan som jag gjorde. Jag vet inte ett dugg om det. Jag såg aldrig någon militär personal eller militära fordon som körde ombord på båten. För att jag befann mig inte på ett sånt ställe. Nej. Så att jag kunde se det. Va? Så att jag har ingen uppfattning alls här. Nej, det är ju väldigt svårt. Det finns ju vittnesmål, och så finns vittnesmål både för och även emot just de här militära transporterna. Så det går ju inte, bara för att ingen har sett någonting, det går ju inte att utesluta att det fanns då och så vidare. Men vi hoppar vidare. Från Ingela. Det här, du nämnde ju att maskinpersonalen kom ut i nödutgången på skorstenen. Vet du, har du en uppfattning om hur mycket slagsida båten hade när du såg de här? Då låg nästan skorstenen i kontakt med vattnet. Så och 80 mot 90 grader. Och var det långt efter det du hade sett dem som du lämnade fartyget och hamnade i vattnet? Lång tid. Det gick ju oerhört fort allting här. Va? Ja. Så att tala om någon lång tid. Kanske 5 minuter eller någonting. Ja, det där med tider är ju väldigt svårt att uppskatta och veta hur långt det kan vara. Men det var alltså ganska, vi får säga då, kort tid då, från att du hade sett dem tills att du hamnade i vattnet då, och fartyget låg på runt 80-90 grader helt enkelt. Ja. Och jag såg en kommentar här som dök upp när vi pratade om det här nu, det var den här. Och precis det var Sara Hedrenius som säger sig ha sett två eller tre militära lastbilar köra ombord när hon stod framme i fartyget då. Det stod där uppe på däck 8 tror jag och såg. Så var det. Vi tar nästa. Jag bara påpeka att det jag har ju sett att det har stått att varför dröjde Sara med att berätta om det här? Mm. Så vet jag att hon berättade ganska tidigt. Hon ställde frågor. Vi hade ju några möten på Ersta som Kristina Brandäng, läkare där, organiserade, och hon pratade om det väldigt tidigt alltså.
Vad sa hon? Minns du vad hon kan ha sagt? Eller som sa, hon ställde frågor om det var andra som hade sett där. Det finns ju en person, Karl Överberg har ju också sett militära lastbilar. Om jag kommer ihåg rätt här nu. Han det säger... finns åtminstone två personer som har sagt det. Ja, men precis. Han, Karl Överberg, säger ju... Det är han som säger att det skulle vara någon form av avspärrning i hamnen. Jag minns inte... Ja, jag har inte hans vittnen som var färskt ut, men jag minns just det här i alla fall med avspärrningar. Det finns ett antal förhör med honom som jag har faktiskt lyckats få ut från Riksarkivet. Och jag kan bara nämna det, i de här tre förhören från Riksarkivet så nämner han faktiskt ingenting om avspärrningar då, utan det kommer senare, vad det nu betyder. Ska vi ta den här frågan? Tror du alla hålen eller skadorna på styrbordssidan har uppkommit när fartyget slog i botten? Svårt att säga. Vad jag tror är egentligen ointressant, va? Utan jag avvaktar utredningen här. Jag kan säga att jag tror att det hålet som visas i den här dokumentären, Henrik Evertssons, det är för mig väldigt stor sannolikhet att det har uppkommit genom bergedagen. Men övriga skador, det finns ju en lång intryckning som faktiskt... Jag har ju sett det att 20 gånger 4 meter har nämnts. Ja, nu till och med 40 meter. Och sådär. Ja, och det nämndes redan förra året faktiskt. Det var ju den här Abbott som gjorde den här Mesotech-undersökningen. Och det var lite svårt att se exakt hur stor den här skadan var. Men 8-40 meter, höjden 8 och längden 40. Det nämndes även förra gången vi var ute under den här Mesotech-undersökningen. Så det var ingen nyhet för mig. Va? Nej, för det gick de inte ut med. Då var det väl 20 meter de man pratade om då. Jag tror att man ville vara väldigt säker där. För tyvärr gick ju René Arkas ut med uppgifter som visade sig sen att det var svetsskarvar. Det kommer jag ihåg. Så att, jag tror att man ville vara säker på, man kunde säga att det fanns 20 gånger 4 meter. För det visste man att det fanns. Sen trodde man att det var betydligt större, men det ville man inte säga för att man inte kunde bekräfta det. Man hade inte det bekräftat för sig själv. Det tycker jag verkar vettigt, att inte gå ut med saker för tidigt så här, utan att liksom verkligen, med tanke på vad det här handlar om och hur stort det här är, så tycker jag det är bra att man är verkligen vill vara säker på innan man går ut med saker och ting. Ja, det tycker jag är bra. Det tycker jag också är mycket bra. Här kommer en fråga från S. Eriksson. Jag och flera andra, bland annat Sara Hedenius, tycker att det var konstigt att inte kropparna ens försökte bäras. Vad tycker Rolf? Har du någon uppfattning om det? Ja, jag kan väl bara säga att jag håller med om det. Å andra sidan så, jag tycker i och med att jag inte har förlorat någon nära anhörig, så jag tycker inte att jag har någon rätt egentligen att ha någon uppfattning här. Va? Men det kan jag väl säga att det som hade varit enkelt att ta upp till ytan, det skulle man ha gjort. Ja, jag är av samma uppfattning att man i december kunde ha tagit upp dem som gick att ta upp, om man säger enkelt då. Så. Den uppfattningen jag har också. Det här då, vilka är de största felen i den officiella haverirapporten? Ja, men konstellationen utav utredningsgrupp. Den tycker jag ju var väldigt speciell, va? Det var ju mer politiskt tillsatt än att det var expertkunskaper. Ja, med Andy Meister till exempel, med de här två anställda inom Estline, två dåvarande säkerhetschefen och den tidigare säkerhetschefen. Va? Men det är de som satt med i den estniska delen? Ja. Jag tänkte de finska och svenska delarna här. Kan jag ju tycka att när man kastar bevisföremål i min värld tillbaks i havet, va? Oavsett om de hade med själva olyckan att göra, när man ändå hade bärgat dem så borde man ha tagit dem i land. Och det, för er som inte känner till det, så handlar det om Atlantlåsbulten, eller hur, det är den du tänker på? Ja, den
Ja, precis. Den togs ju upp av dykare. Det finns på film och sen så mätte man och kontrollerade den och sen kastade man tillbaka den. Och det finns väl olika förklaringar till varför man gjorde det. Och jag håller med om att den borde man ju helt klart ha sparat då. Är det några andra saker som du sa som man har gjort sig av med som inte har varit... Som man kanske inte tyckte var intressant. Om jag generaliserar så tycker jag att den här utredningen håller låg kvalitet jämfört med det jag har varit delaktig i nu. Förra året och den här sommaren. Å andra sidan så har tekniken gått väldigt mycket framåt. Så. Men att man kan skriva att vi som överlevande inte är att betrakta som vittnen i egentlig mening. Liksom bara den meningen, det är ju helt förryckt. Men en besättningsman som är utsatt för samma olycka skulle vara det. Ja, nej, jag vet, det finns en vissa formuleringar som man kan ha funderingar kring, det gör det absolut. Och att man skriver att det finns inga skador på fartyget förutom i förpartiet. Det är ju heller hårresande att man kunde skriva det, va? Man borde... Okej, vi kan se det så här. Att det här hålet som är visat i Evertssons film kanske inte gick att se för att botten låg... Fartygets botten låg mot havsbotten. Mm. Men skadorna som finns i akterpartiet kan man aldrig svära sig ifrån att man inte har sett. Och de finns inte med en rad beskriven. Nej, precis. De, nej, exakt. Några skador. Nej, det stämmer nog. Den är nog inte med, nej. Jag har ju, jag vet inte om du tittar på det jag gör här. Men jag lade ut en video för en vecka sedan, två veckor sedan, om just det här med... Vad man hade, hur skrovet låg mot botten då. Och när man, då gjorde, man gjorde ju ingen systematisk kontroll av hela skrovet. Alltså längs med styrbordssidan gjorde man inte. Utan man gjorde, vad ska man säga? Ja, men precis, punktinsatser exakt. Var 20 meter längs med skrovet så här. Och då råkar man faktiskt passera ganska precis ovanför där de här stora skadorna nu finns. Och då var det bara mellan... slingerkölen som det heter då, och botten så var det bara 1,5 meter, vilket i princip innebär då att skadorna inte var synliga, inte de som vi känner till idag på styrbordssidan. Men som du säger, akterskadorna står väl inte med i rapporterna, det gör de inte. Utan nej, det har man... är omfattande. Ja, de är det. För jag, ja, det ska bli väldigt intressant att se den här fotogrammetrin av just hur de skadorna ser ut. Jag har bara sett små, eller enstaka bilder, om man ska säga då, än så länge. Så att, det ska bli väldigt intressant att se hur det ser ut. Hur pass omfattande de skadorna är. Mm. Ja, nu kommer en ganska lång fråga här. Och det är från Sabine. Hon undrar om bottenförhållandena under eller bredvid det stora hålet. Och varför är du nu så säker på att det handlar om en sten och inte lera? Vilka bevis finns då gjorde dig så säker på det? Vi kan väl tänka på det här med, vi kan väl börja med det här med bevis då, eller vad man ska säga, tecken på, eller hur man ska säga. Ja, det börjar ju med Stockholms universitets undersökning förra året som visar på att det finns berggrund men lite längre ifrån Estonia, visar ju faktiskt deras rapport. Va? Mm. Årets, där är det den subbottom profile som gjordes och även under fotogrammetrin när... Det finns en filmsekvens minst från Kurms utredning där de kör ner robotmanipulatorarmen uppifrån. I vårat fall så där man kan se, finns det en bildsekvens där man kan se hålet och man går in i det här som ser ut som en bergknalle som kommer ner. Och där... Den här ROVs manipulatorarm styrs undan när man försöker slå in den i berget där. Va? Så styr hela ROVn bort. Va? Då kan man ju säga att det här är en större sten. Men man gör alltså flera svep. Man gjorde en 5-6 sådana här subbottom-profiler som är då ett avstånd på kanske 8-10 meter ifrån. Man kan tänka sig att man, om man har fartyget så lägger man 5-6 limpskivor bredvid varandra. Mm. Då kan man se på de här limpskivorna att det finns sten
på samtliga de som är utförda. Ja, det var det ni gjorde nu. När du... Ja. Så det är det som fick mig ganska förvissad om att just det här hålet, men jag uttalar mig inte om det stora, 8 gånger 40 meter eller andra skador, just det här är för mig sannolikt att det faktiskt har uppkommit genom fartygets rotation på det här bergpartiet. Precis, och hon frågar också om man kan utesluta att de här stenarna, eller man ska säga, har kommit till efter förlisningen. Och det, ja, jag vet inte om du har en uppfattning om det. Det är ett rätt stort parti om man tittar på subbottom-profilerna. Naturligtvis skulle man kunna göra ytterligare undersökningar, och där rekommenderade ju faktiskt då Martin Jakobsson, professor på universitetet som gjorde förra årets undersökning och var ansvarig för den, att man skulle ta borrprover. Just det. Och det har ju inte skett, va? Så att det finns mer att göra för att om man ska bli 100% säker, men jag är ju 99% säker, va? Det mesta tyder på det, helt enkelt, kan man ju säga då. Låter sannolikt. Ja. Bra, vi ska säga att vet att hon har skickat in en fråga till, och den kom här igen. Vi ska se, det handlar om ljuden, smällar. Kan man säga att direkt efter de här, det rapporteras ju om 2 eller 3 kraftiga smällar. Och att sen då fartyget fick slagsida. Är det också vad du minns eller uppfattade? Jag kommer ihåg 2 stycken. Jag vill inte kalla det smällar, utan metalliska höga ljud. För smällar för mig, det blir explosioner, va? Ja. Och däremellan så lät det för mig som... Ja, om man har varit nere i Medelhavet, i grekiska övärlden, så när de brukar oftast gå in makten till kajerna där, va? Och så störtankar de. Och så driver de in eller går med motor in, och då hör man ju när kedjan slår i metallen. Okay. Sånt ljud fanns före de här 2 kraftiga metalliska ljuden. Okej, okay, så du hör flera ljud än bara de här 2 metalliska, kraftiga metalliska ljuden nu? Ja. Har du någon tanke vad det skulle kunna vara, de här ljuden som kom innan? Jag trodde att man störtankrade av någon anledning då när det skedde. Men sen har jag ju pratat med andra människor om det här. Och, ja, det har ju förklarats med att bogvisiret trillar av och att ljuden uppstår på grund av det. Va? Så att det, jag kan inte säga var de ljuden härrör ifrån. Eller last ombord som tippar i kull på bilen, precis. Till exempel. Ja. Det var frågan också. Nej, det var svårt att säga. Nu ska vi se. Det här är en ganska stor fråga för och emot Jikes olycksförklaring. Den är ju svår att hålla kort. Tänker jag. Sen också, det råder olika uppfattningar om vad som har förorsakat haveriet. Vad är det mest troliga? Om vi bara tar... Vad tror du, tycker du att det är det mest troliga då? Vi har ju en officiell rapport med ett officiellt händelseförlopp. Om vi säger så här då, anser du att det är det mest troliga? Den officiella Jike-rapporten? Ja, eller? Det officiella scenariot att det här var det som med största sannolikhet hände. Orsaken till haveriet, om jag säger. Jag vill ju gärna avvakta den nya rapporten innan jag egentligen har någon uppfattning här. Men det jag kan säga om olycksförloppet är att det var betydligt snabbare och påbörjades mycket tidigare än vad som står i rapporten. Ja, precis. Och det är nog de många överens om nu, att det startade väl, säg 13-14 minuter tidigare än vad de anger i sin. Och Jonas Bäckstrand säger väl det, just det här med tiderna, säger han väl i Eversons senaste dokumentär, om att man har, vad ska man säga, kompromissat med tiderna. Som man sa, om någon säger 19 och någon säger 19.30, då har man valt 19.15 för att man inte riktigt har vetat då. Fast ska man göra en seriös rapport då, så ska man faktiskt skriva det i rapporten. Att det har funnits tider härifrån till dit, vi har valt att lägga tiden här.
Ja, men precis. Ja, det står väl inte, utan man har väl också gått mycket på 3D-maskinisten Trojs vittnesmål när det gäller slagsida och annat. Och hans, nu är det HSVA och SSPA, de har ju analyserat om det här 2006-2008, de här vittnesmålen. Mm. Och de säger ju att hans tider är, hans förklaring av vad som händer verkar vara korrekt och hänga ihop med andra överlevandes vittnesmål. Men hans tidsuppfattning verkar helt fel. Jag för mig nu kommer jag inte, det var ett tag sedan jag läste de här nu, men han säger att om man flyttar hans tid tillbaka 14 minuter så korrelerar den mer med övriga vittnesmål. Så att det är någonting där, och det verkar väl som att de då gick mycket på hans vittnesmål. Ja, jag kommer inte ihåg nu, men jag tror att han är förhörd vid 5 tillfällen och att han anpassar tiden i princip i varje sånt tillfälle. Och jag tror även att det var han som blev förhörd i Estland med en av deltagarna i haverikommissionen som hade sin uniform på sig. Det kan nog stämma. Jag vet att det finns någon som blev det. Någon som, ja, det kan kanske vara han. Ja. I det samhällsklimatet, va, så tror jag att man kanske sa vad som helst om man blev förhörd under sådana omständigheter. Det är möjligt, ja. Det var ju en helt annan kultur, får man ju säga, i Estland på den tiden. Så, och att fartyget inte var sjövärdigt, borde inte det räknas in? Det står ju bara en mening i haverirapporten om att fartyget var sjövärdigt och så vidare. Det har ju diskuterats mycket om det. Att det inte var det med tanke på de här protokollen och så vidare som finns. Ja. Som visar på ett antal brister. Vad jag förstår, ingen av de här bristerna egentligen skulle man väl kunna säga var direkt orsaken till haveriet. Men det var fortfarande brister som borde ha gjort att Estonia inte borde ha lämnat hamnen den 27 september. Ja. Och det behandlas inte alls i rapporten någonting. Nej. Om de här 4-5 bristerna kan ha varit. Kan eller kommer man att hitta den faktiska olycksorsaken? Verkar viljan finnas? Det är en annorlunda fråga. Där kan jag svara på att viljan verkar finnas, det kan jag säga. Sen tror jag ju inte att man kommer få ett 100-procentigt förklaringsmodell hur det här gick till. Va? Men en mer trovärdig händelsekedja tror jag att det kommer bli i slutändan. Mm. Jag tror inte heller att man kommer kunna få reda på exakt 100%, oavsett vad man tror på attentat eller vad man nu tror på, kommer man aldrig få 100%iga svar någonsin, oavsett inte vad man gör. Nej. Faktiskt. Ja, vi går vidare. Ja, här från Jonathan från Facebook. Hörde du några smällar utöver det ovanliga? Då antar jag att han menar, jag läste den här frågan som de vanliga, så att jag vet inte. Men du nämnde ju de här två metalliska smällarna och sen det här, vad ska man säga, rasslande ankarljudet. Så det var väl egentligen det, kan man säga att det var det som du hörde utöver smällarna då? Ja, jag vet ju nu, det vill jag tillägga här, att ankarna sitter ju på plats. Va? De sitter där de ska. Så att det var inte det, utan det var något annat metalliskt ljud. Men det lät ungefär som när jag har varit i grekiska arkipelagen och de har störtankat för att gå in till kaj någonstans. Va? Yes. Här skriver Marcus, jag vet inte om det är möjligt, men det skulle vara intressant om du med hjälp av bilder kunde visa var på båten du tog dig ut och vart någonstans hoppade du i vattnet. Jag tog mig ut i höjd med skorstenen på Babors sida, den aktre vägen ut på promenaddäck. Precis, för du befann dig när slagsen uppstod i en av barerna, eller hur? Ja, i den här Admirals pub. Där. Vilket däck låg den på? Nu har jag helt glömt det. Däck 5. Ja, just det. Ja, det är relativt. Ja, just det, det där, ja, däck 5. Ja, och var det där också du tog dig ut akter om ungefär vid höjd vid skorstenen, och var det där också du hamnade i vattnet? Nej, jag hamnade egentligen inte i vattnet, utan det var en medveten handling för att fartyget började rotera ännu mer, så att kölen, eller det man tänker sig som kölen, botten är platt, va? Den har ingen köl.
börja vända sig uppåt, då hoppade jag i vattnet och då hade jag ju dragit mig något förut, för då hade ju redan aktern börjat sjunka, så att i höjd med skorstenen där så var det ju då vatten. Ja, då blir det naturligt att ta sig mot den högsta punkten bort från vattnet liksom sådär. Så du hamnade i vattnet, kom du så långt fram som till bryggan ungefär? Så, nej, vet du, inte så långt, men strax bakom bryggan. Det fanns såna här ställ för livflotta där. Mm. Du såg aldrig någonting, för det finns ju vittnen som har sett några av bryggbefälen lämna bryggan. Det var aldrig någonting som du kunde se. Nej. Jag såg Silver Linde när han bröt upp en sån här livflottscontainer. De gjorde glasfiber. Ja. Med handkraft så bara redan upp locket där. Men det var ju inte så begåvat, för att det innebar bara att han utlöste livflotten. Så den las över alla andra. Så då gick det inte för tillfället att frigöra någon ytterligare där. Nej, för de var väl sådana, när de hamnar i vattnet eller kommer under vattnet så utlöser de och kommer upp till ytan igen. Så de är konstruerade. Yes. Kan du beskriva din väg från Simon här? Kan du beskriva din väg ut ur fartyget utifrån att du bestämde dig för att du måste ta dig ut? Om du har... Ja, du kan berätta om det lite kort. Ja, lite kort. Jag förstår. Det... Jag tog mig ut från här Admirals pub, ser trappschaktet och tar mig upp två våningar då. Det är väldigt lite folk som är i rörelse då i de här trappschakten. Jag ser några enstaka personer bara. Å andra sidan så har jag ganska fokuserad blick, va? Man liksom minskar synfältet. Så det är möjligt att det fanns fler där. Det var lite dryckesautomater som släppte från väggar och sådär, som var väl fastskruvade och for runt grejer och även människor. Jag vet att jag tror det är Mika Löjn som vittnar om att folk var apatiska och inte rörde sig utan stod mest och krampaktigt höll i sig. Men det är ingen som du minns eller känner igen. Jo, fast i ett senare skede liksom i förloppet här var så kanske en tredjedel gjorde som jag, försökte ta sig ut och göra rätt saker för att komma ut och välja höga punkter under olycksscenariet. En tredjedel gjorde ingenting. Nej. Och en tredjedel blev väldigt aggressiva. Ja, just det minns att du har berättat om det i intervjuer, om det är Lilina som brast kanske. Om folk som skulle ha slitit kedjor från just det. Men det var nog inte på grund av det beteendet, utan det var nog att man hade ett kriminellt beteende normalt. Ja, just det. Och kanske passade på då, möjligen. Ja. Så, och från Jocke här från Facebook, känner du att du har kommit närmare någon slags slutsats till vad som orsakade förlisningen? Eller jag tänker om det kanske handlar om du har kommit till någon form av slut på det här. Nu förstår jag menar. Nej, jag gör nog inte det riktigt, men jag kan säga det är väl att jag har fått flera frågetecken uträtade. Det är väl vad jag har fått, och det är bra. Vilka frågetecken kan det ha varit om du nämnde något? Nej, men att det faktiskt fanns fler skador till exempel. Det har ju fått bekräftat nu. Det har ju talats om att fartyg som är sjösäkra, de sjunker ju faktiskt inte, va? Och det är ju Anders Björkmans kommentar där. Skeppskonstruktör, och han har väl varit redare också. Och det kan man väl hålla med om att... sjövärdiga fartyg bör ju inte sjunka, va? Nej, precis. Men nu vet jag ju att det finns faktiskt fler skador än vad som nämns i Jark-rapporten. Mm. Ja, och det var väl det som Arika sa också, att den skulle väl revideras och ju uppdateras, och då antar jag att en del av de här skadorna bland annat på akten då kommer att skrivas in i den då på något sätt, och jag antar att man kanske, det skulle vara bra om man också kunde revidera tiderna för slagsidan och så vidare igen. Det han
sa ombord på vår suite var att inom ett par månader skulle det komma någon typ av skriftlig analys av det som har gjort hittills. Med revidering av vissa saker. Ja, men det är bra. Den behöver revideras, tror jag, så att man kan få, ja, men så att den uppdateras nu när det ändå görs en så pass stor undersökning som man ändå gör. Då är det bra att man kan få, ja, att den uppdateras helt enkelt. Det tycker jag. Ja. Vi kollar vidare. Vi börjar närma oss slutet här nu. Det här är ju, ska vi se. Det har ju florerat en del rapporter från bland annat Fokus Estonia det senaste året. Till exempel sprängning av bogvisir, hemliga operationer med ramp och så vidare, bortklippt filmmaterial. Och även det som har visats i Everssons senaste dokumentär. Det är Mikael som undrar, när du var med under senaste expeditionen, talades det något om dessa teorier från haverikommissionens sida? Eller frågade du någonting om det? Och kändes det som att undersökningarna på något sätt riktades för att rätta ut de här frågetecknena? Ja, vad jag vet så har ju då Fokus Estonia skickat över sina förslag och sin analys, det man har gjort då, till kommissionen, både till den estniska delen och till den svenska delen, och den berördes ombord här. Ja, det gjorde den. Och jag tycker att det är bra att de gör det de gör. Och jag tycker att det är bra med den här privata undersökningen som leddes under Kurm också, Margus Kurm. Det triggar varandra och det är liksom en kontroll utav allas arbete kring det här. Vilket minimerar möjligheterna till att fuska. Precis. Det jag vet ju att Jonas Bäckstrand, de pratade ju om det här med förpiksdäcket, och då sa han just det här om att de undersöker just förpiksdäcket eftersom det finns, eller det har, och då måste han ju syfta på det Fokus Estonia alla fram då, just om det här sprängda bogvisiret eller bottenplattan av bogvisiret, och att man nu kollade på förpiksdäcket just efter märken eller skador från en detonation av något slag. Men du hade sett bilder på förpiksdäcket, man har ju varit där och tittat. Ja, och för mig så var det väldigt oskadat. Vilket för mig talar både emot JAIC-rapportens scenario om att bogvisiret har stått och slagit ner i förpiksdäcket. Men även talar det emot Fokus Estonias förklaring där. Man bortser ifrån laddningens storlek och styrka och så vidare. Jag är ingen sprängämnesexpert, så jag kan inte uttala mig om det. Men jag vet att förpiksdäcket är betydligt tjockare material i än vad det är i själva bogvisiret. Som jag förstår det, som jag sagt, så är ju förpiksdäcket, ja, jag förstår det som att det är mer eller mindre massivt nästan. Ja, betyder precis. Det är väl som att man skulle släppa en bil på asfalt, så får ju inte asfalten lika mycket skador som bilen. Och så, för bogvisiret väger ju, det väger väl 60 ton säger man, med just botten, men den största vikten sitter väl säkert i, tänker jag, där uppe, alltså den här lådan och även gångjärnen och så vidare, och inte så mycket just ner i själva bottenplattan. Nej, men det borde finnas färgavskrap då, och det har jag inte sett. Är det möjligt att se, tänker jag, så här lång tid efteråt när det börjar bli såna påväxter och sånt? Det kan jag heller inte svara på egentligen. Alltså. Men det borde vara partier som på andra delar av fartyget, tänker jag. Där färgen är borta, va? Färgskiktet är ganska intakt här alltså. Jag vet att det finns ju skador på delar av bulben eller på sidan, inte just på bulben, och nu går ju inte att se, men det finns ju färgfilmer från 1994. De är ju hemskt dålig kvalitet, så det är svårt att se detaljer, men där kan man ju se vissa som man skulle kunna tolka som ser ut som vitt färgavskrap mot den blåa botten då. Men det är ju svårt att säga. Jag vet inte om att skulle man kunna spola bort sediment och sånt och kanske på något sätt få fram färgen igen då, och kunna se om det finns avskrap, jag vet inte. Ja, eller att den här laserundersökningen, nu vet inte jag, det var ju inte den delen jag ingick i, utan det var Urban Lambertsson
och hur de lyckades med att göra laserundersökningen på just det här partiet. Det vet inte jag hur det gick med det faktiskt. Nej, det är för mig, jag läste nu här i någon tidningsartikel av någon Baltic News eller någonting sånt där, om att det skulle presenteras då om några månader också, så att ja, det kommer väl. Ja. Då kommer vi fram till sista sliden här, tror jag, och från Peter. Tack för dina berättelser i media, de berör verkligen. Hur många personer uppskattningsvis såg du på din väg ut ur fartyget? Ja, det svarade du på lite, det var inte så många. Ja, det jag svarade på, det var ju under min egen väg ur fartyget. Sen senare, när jag väl hade kommit ut på promenaddäck, så såg jag ju betydligt flera personer. Då var hela det här trappschaktet mer eller mindre bemängt med människor. Det var fullt av folk där. Man säger väl att det var väl 250-300 personer ungefär som lyckades ta sig ut ur Estonia innan det var omöjligt. Då, så att säga. Ja, men det fanns en hel del människor i när man tittar in i de här dörrarna från promenaddäck ner i trappschaktet, så var det väldigt mycket människor där. Mm. Vi försökte ju liksom, det fanns ju inget rep eller någonting, man kunde inte göra någonting, va? Utan snarare var jag orolig för att man skulle kunna bli nedknuffad av de här kriminella typerna. Va? Så jag backade ju därifrån ganska raskt efter att jag hade sett det. Men det var någon som ropade mitt namn där, eller ja. Mm. Så därför var jag fram och tittade där om jag kunde göra något. Jag förstår. Det var alla frågor som vi hade fått in, och vi har faktiskt kommit nu i det lite över en timme. Jag tänkte bara, det var en fråga här som jag tänkte bara du kan, en fråga som kom in på chatten, live-chatten här. Det var så här, var det bra om Rolf utvecklade det han sa att en tredjedel hade ett kriminellt beteende, har inte hört att en tredjedel skulle vara kriminella, men det var inte det du sa. Nej. Bara förtydliga så att det här. En tredjedel väldigt aktiva och gjorde rätt saker. En tredjedel gjorde ingenting och en tredjedel gjorde helt fel saker. Ja, men precis, det var så du menar. Jag tänkte det kan vara bra att vi definitivt får det sagt. Definitivt inte att en tredjedel var kriminella eller hade ett kriminellt beteende. Definitivt inte. Nej, men vad bra. Då har vi fått det klarlagt. Nu har det faktiskt gått en timme. Det har kommit in en hel del live-frågor här, men jag tror vi får hoppa över dem för annars blir det för långt. Men så de här frågorna har vi, jag tror många har ställt ungefär likadana här. Jag ska bara titta snabbt här. Ja, vi gör så. Vi har hållit på en timme. Jag tycker det är ganska lagom. Men så jag tycker bara att säga ett stort tack till dig, Rolf, för att du vill vara med och svara på frågor. Så får vi se vad som dyker upp här framöver också när det gäller rapporter och så vidare. Det har inte varit någon, det kan jag också fråga, vet du varför inte svenska haverikommissionen har haft någon presskonferens? För det hade ju den estniska för, vad kan det vara, 2 veckor sedan eller någonting sånt. Vet du, har du någon uppfattning? Ja, det handlar ju om att Estland är flaggstaten och det är OIK som faktiskt leder den här utredningen idag. För jag tänkte de hade ju i höstas, så var det ju en gemensam presskonferens i oktober, november någon gång med både Arikas och Bäckstrand. Men jag tänkte, och förra sommaren, så nu vet jag för sig inte om Jonas Bäckstrand hade någon presskonferens då efter de här undersökningarna förra sommaren. Jag tror att han var närvarande i Estland när René hade. Och det är lite så det, som min uppfattning är, att det är René och OIK som får presentera materialet. Va? Sen kan jag tycka att det är en liten brist i att man inte har det här gemensamt. Även faktiskt i Finland inblandade här, men väldigt sporadiskt. Va? Är de med nu här? Har någon slags representanter med i den här undersökningen som du var med? Var det några finnar med inte på fartyget? Inte ombord. Men man är ju delaktig i det hela och får information från SOK och OIK. Va? Vi hade ju i och för sig finsk personal ombord vid ett tillfälle, men det hade ju med den här oljeläckaget att göra, va? Att deras kustbevakning skickade ut 2 kustbevakare. Va?
Precis, för det är de som är ansvariga för eventuell oljesanering och så vidare, som det ligger, vraket ligger i finsk ekonomisk zon, som det heter. Ja. Så det kan vara bra att känna till. Det är faktiskt det är Finland som är ansvariga för om det skulle vidtas några åtgärder då angående det här läckaget. Mm. Ja, det är många som tackar dig för att du var med. Tack själv. Kan skicka några sådana här tack, Rolf. Men och, som jag sa då, jättestort tack. Och så får vi se vad som kommer. Och du kan ju bara nämna det att du finns ju även i Estonia-gruppen på Facebook. Där du svarar ibland på kommentarer och sådär. Så har man kanske frågor, kanske man kan ställa dem till dig där också. Ja, i mån av att jag är där och tittar. Jag förstår. Det kan ta tid innan jag svarar ibland, för då har jag inte sett dem. Nej. Men bra. Då, tack så jättemycket och ha en fortsatt trevlig kväll och trevlig sommar. Säger jag. Detsamma. Tack. Ha det så bra. Hej då. Så, det var allt för den här sändningen. Och återigen, jättekul att prata med Rolf Sörman. Och som jag sa så har det kommit in väldigt många kommentarer, men jag tänkte att vi skulle hålla den här sändningen inte så lång som de sändningarna som jag och Ola har hållit, som har blivit nästan 2 timmar, så jag tänkte att vi skulle hålla det kring en timme. Så jag tänkte att avsluta nu, och är det som jag sa här, är det någon som vill ställa de fler frågor till Rolf Sörman, så skulle det gå att göra det på Facebook också, får vi se, så kan han svara på dem där. Men tack så jättemycket till alla som har tittat och även ställt frågorna, så hörs vi i nästa video. Ha det så bra, hej då.